Det är alldeles strax. Kato är spelsugen och väntar på. Ja, det är lite småkyligt att stå där också. Men nu är vi oss redo för avspark. En lång boll upp mot Ravnell. Kan man fylla på lite grann här. Carey lyfter. Det är intressant. Boll in. Läge! Och det är så nära att det är... Rombling som tagit sig hela vägen. Ja, det är bra gjort ifrån ytterbacken att fullfölja den löpningen. Visst, Hammarby har fullständig kontroll, men skapar inte jättemycket framåt. Kanske blir någonting här när Valotto får lite utrymme. Spelar den snett och bakom. Ah, självmål! Det är självmål av Maja Ringdorf-Valcic. Ja, på tal om att inte få tag i Valotto. Nu kommer hon loss. Nu hittar hon sina... Hon är otroligt skicklig på tajma djupledslöpningarna. Ta sig iväg. Norsberg har koll på henne, men nu är hon är så skicklig på att hitta de där löpningarna. Så har hon såklart lite tur. Men på Valotto-bollen, då skapar Hammarby farliga målchanser. Ja, det är bra spel och det är på den vänstersidan som det händer saker för Hammarby. Känslan är väl ändå att Norrköping är på väg in i matchen. Leidhammar in och trossar ytterligare, och det är en jätteräddning! Moa Edrud visar att hon är en mycket kapabel keeper. Ja, vilken räddning, vilka reflexer på Edrud. Att hon hinner med, på tal om att Norrköping in med matchen, får Leidhammar rättvänd här. Blackstad, och så är det Weber mot Valotto. Valotto kan gräva fram den där. Sätter den mot Blackstad! Och sen är det räddning från Järn. Och så är det Kato som får lite god tid på sig. Här ser vi Järn kommer ut, gör sig jättestor, fin räddning. Wangerheim trycker undan Carey. Och så går hon direkt mot mål, söker en passning åt Jösendal. Jösendal kan utmana ner mot kortlinjen, trycker till! Men sätter den där i burgaven, Anna Jösendal. Han är riktigt bra ifrån Wangerheim. Ja, det där var Rombing här av det där. Så det är en blindpass, den handlar om Wangerheim. Jösendal på vänstersidan. Wangerheim släpper till Jösendal där. Och det är läge för 2-0 och Jösendal. Hon hittar rätt igen och gjorde två mot Djurgården. Nu vågar de säga att de punkterar den här matchen mot IFK Norrköping, framspelad av Wangerheim. Ja, man får inte ge Hammarby det där. De fick ett självmål till ettan. Nu fick Wangerheim den där gratis. Men kolla vad skicklig den där Wangerheim. Nu hon väntar in Jösendal. Hon vet om att Jösendal kommer. Släpper i rätt läge. Sen har vi en spelare som är i form, som har självförtroende. Där blåser domaren av den här tillställningen. Hammarby gör vad de ska och vinner. Till slut ganska komfortabelt med 2-0. Ja, det får man säga. Hammarby har ju väldigt bra kontroll på den här matchen genom sitt bollinnehav. De varierar med lite rakare passningar, men de fick utdelning på Valottos spetsiga djupledslöpning där, fast det blev självmål.